Nu ska vi se om vi får tag i Moa Köpp. Folk säger att hon är bästa backen i världen. Det är hon nog fan. Det är inte endast killar. Det kommer vara de bästa och största profilerna på damsidan också. Men vi har hittat ett upplägg som vi tror kommer passa för uppstarten nu. Och det är grundat bland de som är uttagna också. Jag tror på den idén och funkar det inte så gör vi om. Det är inte svårare än så, men vi testar. Vad exakt det blir får ni se den 27 maj. Är du game? Yes, såklart jag är. Vad tänkte du när du fick höra om Målsta Games för första gången? Först visste jag inte överhuvudtaget vad det var för någonting. Jag hade läst lite på internet men jag hade bara sett det lite snabbt liksom, men inte kollat upp det. Sen när man började kolla lite mer ordentligt och du presenterade det så låter det som en sjukt rolig grej. Det är kul att du tar tag i sig och gör sådana här saker för att annars så händer inte sådana saker inom innebandy. Moa, en av grejerna som jag vill fråga eller som folk vill veta. Vad är dina styrkor? Vad kan du bjuda på? På innebandyplan tänker du då, eller? Ja, jag skulle vilja säga spelsinne och passningsspelet. Det vill jag säga i alla fall. Sen såklart mina offensiva kvaliteter som alla trycker så mycket på. Så det är väl det då, får jag väl säga. Får jag trycka på en sak? För mig när jag tittar på dig så är det coast to coast. Handbromsen ur och lite rock'n'roll. Ja. Kan det bli några coast to coast moves? Det är ju det som är kul. Liksom. Ja. Det är det som är kul också. Det är det publiken och kidsen vill säga. Ja, jag vill få köra lite coast to coast. Precis. Jag kommer se till att sprida ordet så att alla kids och spelare kommer komma och vara på plats i Eriksdalshallen och kolla på den här showen som kommer vara. En bra dag. En sjukt bra dag kommer det vara. Sjukt bra dag. Ja. Nej, det är det inte. Vi vill inte att eventet ska hålla på i 8 timmar också. Less is more. Vi ska försöka hålla det kompakt och testa. Sen får vi korrigera efter det i framtiden. Men det kommer bli läckert. På den där. Vad vi ska göra. Vi sitter här med profilen Ibesur. Ja. Ja, jag gillar det. Nu ska vi köra lite podd och vi ska få ut i er kanal också att vi kör All-Star Games. Det gäller att pumpa ut till alla medier. Till våra 17 lyssnare. Mina 8 har jag. Ja, då har vi, vad är det? Ja, ni nästan. 25 va? Totalt. Ja. Här sitter jag i Eriksdalshallen och har Jonas Thomsson bredvid mig. Du Jonas, 27 maj så kommer det hända någonting här. Är du sugen på att berätta vad 17 ska komma hända? 27 maj, lördag, Sweden, Stockholm, Eriksdalshallen, Sweden. Då kör vi världens första All-Star Games i innebandy. 2-3 timmar kommer eventet köra. Inte för långt, inte för kort. Jag och Gribe och Jiken, hela IBSU-redaktionen kommer vara där. I min bok är ni lika givna som de här spelarna. Jag gillar att ge cliffhangers. Jag måste ge lite cliffhangers. Men säg så här att vi har det mesta på plats. Och de som kommer vara runt eventet, allt från konferenser på golvet till spelare till det runt om, det kommer vara det bästa. Nej, men så att vi har en line-up med världens bästa spelare helt enkelt. Missförstå mig rätt, alla spelare som blir uttagna är ju bra. Men också en grej som vi vill få fram, det är profilerna. Vi behöver ju lite rock'n'roll. Vi behöver det i vår sport. Jag tror vi har pratat om det i podden. Så kan någon ordna något? Ja. Då satt du där hemma på kammaren och slipade utan att vi visste något. Ja, det kommer att bli grymt. Nej, men spelarna är med på det. Alltså spelarna och klubbchef och sånt här, de tycker det ska hända. Det är bra. Alla bara, men det är klart vi gör. Vi kör. Det blir bra. Så ni kan vända kameran. Vi kommer ju vara där nere. Är du laddad? Grymt laddad. Ja. Och jag har ju sagt att jag är med och gör något. Om det är bär flaskor eller pratar eller... Jag har en perfekt roll till dig som både du och innebandyvärlden är laddade på. Jag kan inte säga för mycket så, men som sagt, se till att komma nu 27 maj. Eriksdalshallen. Jag vet inte varför man inte skulle. Ja, eller hur? Alltså, spontant jättekonstigt. Ja, verkligen. Ja. Kom. Ses där. Men du ställer alltid massa frågor till alla. Jag tänkte ställa en fråga till dig. Varför gör du det här egentligen?
För mig, varför jag gör det är en väldigt enkel anledning. Dels så tycker jag vi har ju de bästa spelarna på plats i Sverige. Och jag tycker att det här är någonting vi har saknat. Och spelarna är på, alltså det är inte det som är problemet. Men det gäller som sagt, någon måste ta tag i det, då får det bli jag den här gången. Det ger mig mycket energi, men det är därför jag gör det. For the love of the game. Vi ska ha lite show. Men en annan grej som jag gillar med dig är ju att du biter ifrån lite. Det kan bli hets på plan, eller hur? Det kan det absolut bli. Ja. Är det någon utav spelarna som du känner så här, men den här skulle jag vilja tävla mot? Jag ska inte ge mig in i en fight med Anna Wik direkt. Men Conny då, som blev årets back förra året. Ja. Det kan vara kul att utmana henne lite och hetsa lite mot henne och se om hon är så jävla mycket bättre än vad jag är. I vad? I allt. I allt? Ja. I allt? Hon har ju bra skills, Conny, liksom, så vi får väl se om jag är bättre på planen eller om hon har bättre skills än mig. Ja. Conny är förvarnad nu. Conny, var redo. Ska vi gosa lite? Ja, lite gos. Jag börjar gråta när jag lägger armen runt det. Ska berätta för Isa. De kommer förstå.